Hej allihop och välkomna till kvällens episod av Champagne med Henrik. Idag har jag en gäst med mig som jag har velat samtala med hela eftermiddagen, men inte kunnat för att vi sparar alla samtalen tills ikväll. Så att nu, mina vänner, kör vi igång kvällens avsnitt av Champagne med Henrik. Hej kära vänner, idag så sitter jag här tillsammans med Sara Skyttedal. Hej Sara! Hej! Jättekul att få ha dig här. Kul att vara här och få dricka champagne. Det var därför jag kom. Det var därför du kom. Vi vet ju att du gillar att dricka champagne. Och vi håller oss till traditionen här. Du och jag var ju faktiskt ute och öppnade den här flaskan champagne. Yes. För ett ganska kort antal timmar sedan. Ska vi ta och titta på det? Kan vi köra klippet när Sara och jag sabrerar champagne? Hej allihop! Idag så står vi i ett underbart höstskönt Malmö. Och jag är här tillsammans med en personlig idol till mig, Sara Skyttedal. Hej Sara, välkommen till Malmö. Hej, tack så mycket. Idag så har vi tänkt att vi ska följa den lilla traditionen som vi har satt i vårt program. Och du är ju kanske den av mina gäster hittills som är mest kompatibel med champagne, Sara. Det är helt korrekt. Så nu har du mycket att leva upp till. Ja. Har du sabrerat champagne förut? Jag har inte det. Vilket ju kanske många förväntar sig att jag har gjort. Men jag gillar ju innehållet i champagne. Ja. Och man går ju miste om en del av det om man sabrerar. Lite skvätt, och, ja. Men vi vaskar inte, eller hur? Nej, det gör vi inte, men det liksom försvinner lite där. Ja. Det gör varje alltså. Droppe. Men varje droppe räknas. Ja. Jag tycker om att du är nogsam med sånt i egenskap då av kommunalpolitiker. Precis. Men i det här fallet så är det här privat egendom, så att du får min tillstånd att vaska lite grann. Fint. Om du börjar med att bara avlägsna folien. Jag är emot nedskräpning. Då är nästa steg att skruva av försiktigt den lilla gördeln. Och då har vi fått så här information från tittare att pass på, en osäker champagnekork är alltså den vanligaste anledningen till ögonskador i Frankrike. Ögonskador i Frankrike. Precis, så när vi väl har fått av den där, will you point that thing somewhere else? Okej, sista steget då. Här har du den lilla sabreringskniven. Yes. Nu ska du lokalisera sömmen. Den är här. På flaskan. Då är själva mekanismen det att du stoppar in tummen i håligheten på flaskans botten så att den liksom vilar sådär. Mm. Så. Och sen så är det en rörelse med lite så här fri handled som bara tjup, tjup, tjup. Och så far den iväg. Jag har ju mycket att förlora på att det här går fel. Mina damer och herrar, sabrering med Sara Skyttedal. Okej. Bravo! Snyggt! Kalas! Ja. Sara, så himla roligt. Vad bra gjort. Nu ska du och jag då hoppa tillbaka till studion och slå i oss den där under ett spännande samtal. Då var vi tillbaks och där fick vi ju verifik på att du är natural born champagne consumer. Yes. Det var jättekul att se och här har vi beviset. Första försöket, den är sabrerad enligt konstens alla regler. Oh yes. Så att, nu tänkte jag inleda med att servera dig lite grann av den här. Det tycker jag känns som en väldigt bra idé. Och du har ju bra champagnesmak också. Du tycker det? Ja, det tycker jag. Ja, vi har ingen spons här på något sätt, men jag kan säga att jag dricker Bollinger. Nej, precis. And I'm looking at you, Bollinger. Jag tror det är det enda stora champagnehuset som fortfarande är familjeägt. Är det så? Ja, det är därför jag som kristdemokrat måste stödja det som är familjevänligt. Vi gillar familjeägda företag, eller hur? Ja. Ownership means care. Skål, Sara, och välkommen hit.
inte dumt. Jättetrevligt. Ja. Superkul. Men det finns så mycket att prata om så jag vet nästan inte var jag ska börja. Så jag tänkte vi kan väl bara börja i nutiden. Mm. Så att vi etablerar din nuvarande position. Du är kommunalråd i Linköping. Och det finns dessutom ett ton kommunalråd i Linköping. Vad gör du där? Det känns spontant som att, inget ont om Linköping, men som att du är för bra. För bra? Ja. Nej, men det har ju gått bra i Linköping. Idag är jag kommunalråd i opposition. Vilket gör att mitt jobb är att klaga på saker. Och det är jag ganska bra på. Ja. så jag har inte haft makten. Men det har ju precis varit val som jag tror de flesta har märkt. Och då gick det jättebra. Jag är den mest kryssade politikern av alla i hela Linköping. Och det är ganska svårt att lyckas med som kristdemokrat att slå moderater och sossar och så. Det är svårt. Kan vi prata helt kort om kryss? Mm. Det är svårt att kryssa folk. Mm. Ja, det är inte så många som gillar det. Men det är svårt på grund av olika indelningar i kretsar. Vem man får lov att kryssa beror på vilken sedel man kommer över och var man bor. En massa andra parametrar. Mm. Är du en sån person som jobbar med kryssen? Att du så här skickar valsedlar till någon som... Det finns en speciell lapp som ni får lov att använda i min krets som gör att du kan kryssa mig. Ja, alltså det funkar ju i andra partier. Men vi har inte en sån valsedel som går att använda i hela landet. I mitt parti. Så jag har inte kunnat göra det. Jag vet inte om jag hade... Ja, det hade jag väl säkert kunnat göra i så fall. Men jag stod... På riksdagslistan så stod jag i 9 stycken valkretsar. Och det är ju upp till alla olika distrikt i partiet att bestämma om man vill ha med mig eller inte. Ja. Och det var bra att ha med mig skulle jag säga eftersom det attraherade väldigt mycket. Men vad det gäller riksdagslistan där du var med. Mm. Och sen så finns det ju även då riksdagslistor som är lokala för kretsarna också. Där de nominerar lokala personer som... Ja, men det är bara sådana vi har. Vi har ingen rikslista i Kristdemokraterna. Ah, ni har inte det? Okej. Okay. Och då är det splittrat över partierna? Ja, exakt. För att jag har ju slagits av det här själv. Det kan jag vara helt öppen med. Liksom, att jag är ju så politiskt intresserad och har varit i ganska många år. Jag uppfattar det svenska valsystemet vad det gäller personkryssen som en dålig user experience. Okej. Okay. Alltså det är inte tydligt. Om jag handlar på Amazon och jag säger att oh, den varan är inte kompatibel med din nuvarande varukorg utan du måste ha en speciell alltså, då hade man inte handlat. Nej, så det är många som inte förstår. Liksom. Det krävs ju att man får 5% då av sitt partis antal kryss för att du ska flyttas upp på den här listan. Så det är så. Det ska till ganska mycket för att det ska spela någon roll. Ja. Så det är inte alldeles lätt. Okej, okay, men du fick det? Ja, men jag satsade ju rätt hårt på kommunvalet. Så det är där som jag har, hade jag 24% av kryssen, vilket är väldigt mycket, mer än 5%. Men, så det är fantastiskt. Men på riksdagslistorna då så var det ju på så många olika ställen. Så att även om det sammantaget blev väldigt mycket så var det utspritt över landet. Men hur funkar det då? Du är kommunalråd i Linköping då, i opposition. Yes. Håller det på att ändras? Eller? Vi sitter i förhandlingar. Jag är lite sådär snurriga, till och med drömmer om förhandlingar på nätten fortfarande. Men det ser ut som att Linköping kommer vara den enda stora staden i Sverige där vi har ett alliansstyre som är liksom, där vi har majoritet i kommunstyrelsen och alla nämnder. Vilket är unikt. Jag trodde inte det skulle vara möjligt. Det känns riktigt kul faktiskt. Mm. Det är mycket som folk inte tror är möjligt. Mm. Och sen så får man bara göra det ändå. Mm. Vad gör du i Linköping då? Eller vad har du gjort som oppositionskommunalråd då? Förutom, alltså klaga, det är en väldigt generisk beskrivning. Det är väldigt generiskt och det är ju specifika saker som... Sen jag kom dit, det var 2 år sedan, så har jag märkt att kommunen gör väldigt mycket som är långt ifrån det som är kärnverksamheten. Jag tänker att många personer i Sverige, inte jag, gillar att betala skatt. Inte du heller kanske. Nej, alltså det är inte så här, det är inte på min topplista. Nej, men inte gillar, men de tycker att det är, man accepterar ett ganska högt skattetryck. I Linköping betalar man skatt. Det gör man, men de flesta gör det. Ja. Men om man gör det så tror jag att man väntar sig att man ska få liksom, ordentligt med valuta för pengarna. Liksom, ger man bort liksom, hälften av det man tjänar så tänker man att det ska komma ut någonting bra. Man tänker kanske framför allt att det ska vara bra utbildning för barn och unga, att det ska vara en värdig äldreomsorg och sådär. Vad heter Linköpings bästa sushi-restaurang? Ah, gud, den hette Sushi Shoo.
Nej, det är den i Stockholm. Förlåt, nu gjorde jag bort mig. Den hette... nu, för jag har nu tappat namnet själv. Ja, men vi har precis... Det är en som har stängt som är som var väldigt känd. De som hade grillbord, så här, ja, plåta. De har stängt. De har de bara en... Nej, har de stängt? Det var en av de bästa jag har ätit ja, på. Ja, den är alltså. Jättebra. Men det var jättebra. Men nu finns det. Nu är det en indie där istället som är... Okej, okay. Inget ont sagt om den indiska maten. Vad tråkigt att de stängde, för det är en av de få grejerna jag vet om Linköping. För jag har varit där och ätit nämligen. Ja, annars är Linköping inte känt för sitt restaurangliv. Kanske. Alltså det första jag tänker inte heller. Linköping, sushi! Nej. Men är det lite... Jag vet med hjärnsläpp, nu känner jag mig som alla partiledare som hamnar i så här kunskapskontrollsfrågor. Inga fler sånt. Ja, det här är de väldigt mjuka frågorna. Ja, men tillbaka till kommunalrådet. Ja, exakt. Nej, men, och då gör man ju saker i Linköping som inte är kopplat till just vård, skola, omsorg. Utan man lägger pengar på extremt mycket som är helt andra saker. Man lägger 40 miljoner på en elcykelpool. Man ska bygga liksom ett så här groteskt stort badhus hade man tänkt sig. För där budgeten nu ligger på 800 miljoner kronor. Det är mycket pengar. Det är den dyraste simhallen som någonsin har byggts i det här landet. Mm. Och det är, alltså det är svårt att föreställa sig, men alltså de pengarna räcker till så enormt mycket. Och gör man det här så slukar man upp liksom alla investeringar som behövs för att bygga nya äldreboenden och förskolor. Mm. Och det är det där som inte riktigt går ihop sig. Är det här som är din beryktade osexiga budget? Exakt. Så då la vi en riktigt osexig budget som bara la pengar på allt sånt här tråkigt och torrt. Ja. Inga spektakulära, inga sådär, nu ska vi satsa på att bli filmhuvudstad i Sverige. Och men hur ska du sätta kommunen på kartan då? Ja, men Linköping är på kartan, det finns där. Liksom, ja. Men jag tror att en kommun stärker sin attraktivitet genom att ha liksom, bra grundservice. Och om man gör sig känd för att slösa med skattebetalarnas pengar så tror jag att man skrämmer bort folk. Och jag har inte sett en kommun som har varit så dålig som Linköping. Och därför så känns det jättekul att vi fick sånt stöd. Men får jag fråga en annan grej? Alltså, så här, har du någon koppling dit? Eller hur, alltså, funkar det så att man bara kan vara liksom frilansande kommunalråd? Och bara så att jag har en del skills. Liksom, hur... Eller... Det låter väldigt fraktfullt här nu. Nej, men det var ju lite, det är ju lite ovanligt. Jag har inte någon bakgrund i Linköping. Jag har varit där väldigt mycket, men inte, jag har ingen släkt som kommer därifrån. Mm. Jag har en kusin som bor där. Men det var helt enkelt en chansning. Jag slutade som ordförande för Kristdemokratiska ungdomsförbundet. Mm. Och samtidigt så skulle visst kommunalrådet i Linköping som företrädde mig sluta. Och det här var helt slumpartat, men det var en medlem som hörde av sig och frågade ifall det hängde ihop. Ah, okej. Okay. Så det här är ingen praxis, utan nej, det var någonting som ni tocklade ihop? Ja, och då när han frågade ifall det hörde ihop så tänkte jag, men det gör det ju inte, men det kanske det ska börja göra. Så då skrev jag ett lite sånt här ganska genant mejl egentligen. Så jag bara, hej, jag kan tänka mig att bli kommunalråd. Nej, men, nej, men det var mer att man ska göra det. Det är som började ett samtal som kändes lite kanske oortodoxt, men jag tycker det har blivit riktigt bra. Och det är ju inte bara jag. Jag är ju frontlinjen, men jag är ju också liksom ett team runt mig av artister som också har erfarenhet och så från kommunen som liksom gör att det finns en större tyngd. Ja, men okej. Okay. Då är vi ju lite grann i det här att du slutade KDU. Yes. Så kan vi prata lite grann om KDU. Liksom. För att, så här, i din historia så står det så här, en av grejerna som sticker ut när jag tittar på din Wikipedia-sida. Det är så här att... Mycket bra källa. Du får ju rätta mig nu när vi har tillfälle att prata. Det är så att det står att du var liksom en drivande kraft i falangstriderna. Och du representerade högerfalangen. Nu, alltså jag är ju från Malmö. Ja. Här har vi falanger in a big way, kan jag säga. You don't fuck with the falang. Nej, det gör man inte KDU här. Men kan du berätta om det? Alltså? Nej, alltså... Ni slogs gissningsvis inte om pulverbranschen. Nej, jag tror att det här är ganska vanligt i de flesta politiska ungdomsförbund att det finns intressen som är olika starka. Och jag har ju ingen som helst problem med att kalla mig själv för höger. Nej, men fanns det en vänsterfalang inom KDU då? Alltså, vänster... Kristdemokrater. Alltså hur... Allt är väl relativt. Ja. Liksom, men det är ju alltid så att man bråkar mest med de som står närmast ofta. Liksom. Ja. Så där är det i alla ideella organisationer att man liksom, det verkar vara så för även för smala intresseorganisationer att man liksom slåss på mellan folk som egentligen
hör samman. Ja. Men jag skulle säga att det är inte så blodigt som gängkriminaliteten i Malmö. Det är det inte. Och det är absolut inte, har inte varit lika illa som jag har förstått att det är i exempelvis Moderata ungdomsförbundet eller SSU, där jag har fått höra riktigt smaskiga historier. Så att, ja. Men KDU, så att säga, jag skulle uppleva att idag så är jag har lämnat ifrån mig ett ungdomsförbund som är väldigt enat och som känner sig ganska tryggt som ett klassiskt borgerligt alternativ. Ja, där det inte finns så mycket. Du gjorde ju en del grejer där som fick rätt stor uppmärksamhet. Så jag tänkte att vi skulle toucha på. Men jag vill först rikta mig till tittarna och säga att ni kan skriv i chatten. Om ni har frågor till mig eller Sara, så fånga våra moderator. Min fru fångar upp dem där som sitter här borta. Och sen så kan vi lyfta in dem i chatten, för det är roligt. Sorry, därför att det gick gejrex inom dig så förra avsnittet. jag måste hemtrycka så här. Min fru som är en kvinna. Men medan vi så låter den lilla pucken puttra, så vill jag komma tillbaks då till decemberöverenskommelsen. Yes. Den vet ju både du och jag vad den var. Mm. Och vi är väl eniga i stort, Sara, i bedömningen att genomförandet av decemberöverenskommelsen var kanske den moderna tidens största borgerliga politiska misstag. Yes. Du kan mer om det här än vad jag gör. Men vad hände? Vad, kan du beskriva, vad är decemberöverenskommelsen och vad gjorde du? Nu var det jättestressigt här. Men decemberöverenskommelsen, det började väl med att allianspartierna innan förra valet 2014 låste fast sig i att det skulle vara det största blocket som fick styra Sverige. Mm. Och då blev man inte det. Mm. Och då valde man att avgå, trots att man kanske egentligen inte hade behövt det. Jag blev personligen väldigt besviken när Fredrik Reinfeldt gick hem efter valnatten. Men jag tänker mig att det som hände var att det kom en rödgrön regering som la fram ett budgetalternativ som föll i riksdagen. Ja. Blev nedröstat. Jag var väldigt skadeglad. Men alla andra blev väldigt nervösa. Hur ska det här gå? Oj, nu är det kaos. Och då utlyste statsminister Löfven ett extraval. Och det var inte politiska partier så pepp på. Vänta, kan du pausa den en sekund? Förlåt. Har vi ett tekniskt problem? Det är bara att så att mikrofon sitter lite så. Andra sidan eller närmare någon viss form. Så avancerat. Ja, men så här är det när vi jobbar live helt enkelt. Exakt. Det här är gräsrotsmedia helt enkelt. Vet du vad jag ska göra? Men du satt den där. Jag plockar bort den. Så får du inte det här lilla. Det kanske blir ännu sämre. Nej, det blir jag kör utan okay. Sån också. Men nu är det riktat neråt, inte så det var inget bra. Hörs det okej nu? Du kanske faktiskt ska ha den riktad uppåt ändå. Mot munnen, så att säga. Så den var ju. Jag ska prata högre. Så. Nej, men det där måste vara superbra. Nu låter det vara så. Men så är det ibland med teknisk paus när man gör allting själv. Men jag vill gå tillbaks till han utlyste extraval. Yes. Ja, och konsekvensen av det blev? Att alla politiska partier som inte var Centerpartiet är då Europas rikaste parti sen man sålde massa tidningar och man har massa miljarder. Alla andra tänkte, helvete, vi har inte råd att gå till ett nytt val. Mm. Inte bara så, men det var rätt många som har tröttat. Sålde Centerpartiet sina tidningar? Alltså var det papperstidningar? Ja, papperstidningar. De ägde Centerpressen. Uppenbarligen en mer liksom attuned så här mediaspårning på att vänta, papper håller nog på att kollapsa. Vi kanske bara ska kränga de här tryckpressarna. Nej, men de har det riktigt bra ställt. De har flera miljarder som de kan plocka ut. Ja. Mm. Så det är grymt för dem. Men alla andra hade det lite svårt att gå till extraval. Så då började man så där, hur ska vi lösa det här? Och då var det någon som kläckte idén att men tänk om vi bara låtsas som att valresultatet inte såg ut så här, utan att det bara finns två block. Ja. Vilket ju de flesta önskade fanns, men det var det ju inte. Och då försökte man liksom trolla bort det faktum att det fanns ett till parti i Sveriges riksdag. Sverigedemokraterna som var vågmästare. Som är det idag också.
Och så tänkte man att då säger vi att eftersom ni är större block, de rödgröna, så får ni regera i utbyte mot att vi får regera ifall vi blir större block efter nästa val. Men nu får jag pausa det här bara och göra en liten backtrack. Men Stefan Löfven utlyste extraval och alla bangade på grund av att de hade för dåligt med stålar. Det här är ju cyniskt av mig. Det är klart att det inte bara handlar om det. Men, utan man kanske också drog slutsatsen att ett extraval inte skulle generera ett jätteannorlunda valresultat. Ja, det är mycket, mycket möjligt. Men alltså, det är ju fullt möjligt att göra ett mycket punkigare val med mer grundläggande resurser. Men let's face it, från perspektivet där jag tittar på hur valkampanjer bedrivs. Liksom. Hur mycket stålar man plöjer ner i valstugor? Det är något av det sinnessjuka det jag kan föreställa mig. Ja, men vi bygger kojor av trä. För det är där vi möter flest annat. Jag vet inte. Ja, men det är ju samtidigt så spelar det ganska stor roll hur mycket pengar du spenderar. Kanske inte på just valstugor som är en ganska liten resurs, om man ska vara ärlig. Ja. Det handlar ju mer om medieköp, alltså reklam. Stor marknadsföring. Ja. All right. Så. Men så att de hade inte pengar till att göra så här analoga medieköp. Det här är ju väldigt förenklad. Men det är så jag ser det. Liksom. Ja, men det är det jag vill ha. Jag vill höra hur du ser det. Och då tänkte man att nu gör vi det här. Så då satte sig partiledarna och pratade om det här. Jag satt ju då i partistyrelsen för Kristdemokraterna. Kände inte till det här överhuvudtaget, att de här samtalen försiggick. Sen blev jag kallad till ett partistyrelsemöte. Jättetidigt, klockan 8 på morgonen, mitt under julledigheten, fick man ett sms att om en timme så har vi ett partistyrelsemöte över telefon. Mm. På det partistyrelsemötet får vi höra om den här idén. Och jag ställer också frågan om det är så att vi ska fatta ett beslut kring det här eller om det är information. Och då svarar vår dåvarande partiledare Göran Hägglund att det är information. Så jag känner liksom att mitt ansvar för det här inte är så himla stort, utan det var en konstruktion som gjordes på elitnivå. Och det var precis så det uppfattades, för att man hade ju ingen som helst koll på vad väljarna tyckte. Alltså väljarna hade ju röstat på Kristdemokraterna, Moderaterna, Centerpartiet, Liberalerna för att man vill få genomslag för deras politik. Mm. Det är ju därför man väljer att rösta på ett parti. Minns du det här fotografiet som de gick ut med? Mycket väl. Ja. Alla partiledarna uppradade. Ja. Alltså, jag kan inte förstå att det inte redan finns en meme, om jag är den enda som uppfattar att likheten mellan det och Michelangelos sista nattvardsmålning. Ja, men jag tror att det finns någon sån. Eller så ja, men det är jag som har gjort den. Ja, det är du som har gjort den. Ja, det är jag som har tryckt ut den. Jag har inte sett den någon annanstans, men det är precis samma bild. Ingen är glad, frälsaren är död. Okej, okay, men förlåt. Det var en avstickare till. Ja, nej men... Och sen så landade vi i decemberöverenskommelsen. Yes. Och konsekvenserna av det blev ju att borgerligheten då legitimerade socialistisk politik. Ja, man gav ett... Och skulle göra det till 2022. Och just eftersom det här valet så blev vi faktiskt inte ett större minoritet heller, så hade vi de fortsatt att styra än idag. Men det här var ju bara liksom helt hopplöst. Därför att det hade ingen legitimitet bland väljarna. Man hade liksom konstruerat en lösning och spelat ut liksom alla andra scenarier, hur de kanske skulle landa, och sen hoppat över det. Alltså så här, men ett extraval skulle säkert bara resultera i det här. Ja, men då hoppar vi över det. Mm. Ja, men sen skulle vi kunna göra den här. Ja, men det funkar inte heller. Så att, vi löser det så här istället. Alltså det var en riktig så här att, från toppen idé som inte liksom hade någon förankring hos alltså, den väljarkår. I egenskap av då politisk lekman själv, jag slipper ju det där träsket, så fascineras jag ibland över åtminstone en skenbar rädsla av att bara göra någonting och se vad fan som händer. För jag hade inte kunnat driva mina verksamheter om jag bara satt och försökte tänka ut vad som skulle hända 4 deals down the line. Utan jag sa att nu testar vi det här, går det åt helsike? Men den regeringen kanske kommer att fällas. Ja, men då får de väl fälla oss då. Och så får vi ta ställning till det då. Exakt. Jag vet inte varför det inte förekommer. För det känns som att alla försöker pyssla ut hela... Men det är så extremt ängsligt. Och det fortsatte ju sen. Som tur var, jag är så glad att mitt parti fällde det här skiten. Och då fick jag ju dricka sånt här. Ja, men här är vi. Vi har ju ett litet klipp på det här då. För du var ju bidragen till det här. Kan vi rulla det? Kör. Att rikstinget sätter stopp för decemberöverenskommelsen och att vi ser till att sluta ge det här frikortet till fortsatt socialistisk politik. Vad är det som gör dig så säker?
Jag är inte säker, utan det är fortfarande upp till ombuden imorgon. Men allt fler verkar omvärdera sin åsikt, så att jag hoppas att få korka upp den här. Du var ju drivande i media i att knäcka ryggen på decemberöverenskommelsen, eller hur? Yes. Och det här klippet, det var ju lite provokativt, eller hur? Att du var så ute och viftade med champagne. Mm. Jag, i mitt huvud, så hänger det ihop med det sättet som du kommunicerar på. Och det intresserar mig. Kan vi prata lite grann om kommunikation och tydlighet och sådär? Att du poserar i tv med champagne för att du vill bidra till att bryta ryggen på ett komplicerat politiskt läge. Det var många som inte gillade att du gjorde det, men det var många som gillade att du gjorde det. Mm. Jag kan säga att det inte är säkert att decemberöverenskommelsen hade fallit utan champagneflaskan. Det är min... Det är mycket som inte hade hänt utan champagne, kan jag säga. Jag vill att i ljuset av det här att vi kan slänga upp ett par andra bilder också. Det finns en bild på Saras bil. Kan vi? Det är ditt kampanjfordon, är det så? Ja. Det är en Lotus. Det är en Lotus. Ja. Som du har stripat då i KD-färger med ditt namn på. Det är inte min bil, men... Har du spons av... Det är min pojkväns bil som jag har fått låna. Ah, och så ja. Han lät dig stripa den? Ja. That's love. Han, ja, exakt. That's love. Det är jättekul. Jättefint. Och i det här fallet, om vi då pratar om kommunikation, så blir det ju väldigt nice att du parkerar den här bilen in till Miljöpartiets lådcyklar då. Men mött du av alarmistisk jorden håller på grundare kritik, ja. din jäkla bitch-psykopat som kommer med din V8-motor? Mm. Absolut, det kom fram folk och var jätteprovocerade över, vad är det här för himla signal du vill sända egentligen? Går den på el eller? Nej, då är det liksom djävulen själv. Ja. Men framförallt så var det ju många som kom fram och tyckte det var extremt befriande att bara se liksom annat än jantelagen överallt. Och Miljöpartiet tyckte ju också att det var väldigt bra, för de fick ju då visa vad de krigar mot. Alltså opposition ska man ju inte vara rädd för. Alltså, så länge det är så här hyfsat respektfullt. Liksom. Mm. För det ger ju båda parter någonting att trycka av mot. Alltså, slätstrukenheten är mycket, mycket värre i min bok. Jag gillar det där för att dels är det en skitsnygg bil, din kille har bra smak. Det är stark kommunikation helt enkelt. Vi har en annan bild också. Kan vi få ut den här Magnum-revolvern? Den här bilden. Alltså, jag är ju lite så här gunnat själv. Vi hade Pia Cloté här i förra säsongen och vi pratade om den nya vapenlagstiftningen och så. Ja. Och där är mitt parti det absolut bästa alternativet om man vill ha friare. Men det är ju det man hör. Alltså. Och här är du ute och skjuter med... Det här är en, och vi kan göra en shout-out till kommentarsfältet här och säga att ni som är riktiga gunnats, identifiera vapnet. För att varken Sara eller jag vet exakt vad det är för modell. Det är en sån extra lång pipa, men det är en Magnum-revolver helt enkelt. Så att pinga in det så får vi in den informationen i samtalet. Men här var du ute och sköt en massa olika revolver. Och pistoler. Ja, och det gillar du. Handelvapen, absolut. Jag gillar det jättemycket. Jag hade gärna haft ett själv om det inte vore så att det tar väldigt mycket tid att ha en sportskyttelicens i Sverige. Det tycker jag är fel. Mm. Att det ska vara så besvärligt. Att som ansvarig medborgare att inte kunna ha under ordnade former ett licens på ett handelvapen utan all den byråkratin. Jag tycker det är tråkigt för det är roligt att skjuta och jag tycker att fler människor borde vara... Ja, det är en jätterolig sport och det är ganska... höga trösklar just för att det har så mycket tid i anspråket för att behålla det. Ja, men precis så är det. Men den här bilden då, om man säger att du kommer dundrande med en sportbil, du bryter ryggen på decemberöverenskommelsen, sen så poserar du med en Magnum 45 med så här extra lång pipa. Möts du av kritik från borgerligt håll för den profileringen? Kanske.
Du behöver inte nämna någon namn. Jag är bara nyfiken. Jo, absolut. Det är ju många som blir väldigt provocerade. Jag har ju varit aktiv i politiken i 16 år. Halva mitt liv. Mm. Och då har man gått en ganska lång väg i ungdomsförbundet. Och i den här tiden så lär man sig hur man ska kommunicera politiskt. Och jag har gått massa medieträningskurser. Man står och övar sig på one-liners. Och det jag har fått lära mig att man ska alltid, oavsett vad, liksom fokusera på att få ut ditt budskap. Lyssna inte så mycket på frågan. Alltså bara kör liksom. Att försöka liksom komma ihåg alla one-liners. Liksom. Memorera det. Att inte använda ironi, för att det förstår inte alla. Mm. Att inte liksom, ja, vara försiktig med humor överhuvudtaget. Som det liksom, alla fattar inte. Still att alla förstår. Var lättbegriplig. Provocera inte onödan. Alltså sådär. Mm. Det här låter som Hillary Clintons ja, kampanj. Ja, men det är ju också där att du ska vara så folklig som möjligt. Ja. Se till, du får inte ha slips, ingen kavaj. Det där går bort. Liksom. Du vet, du ens får vara medlem i Moderaterna är liksom ett under att talas med deras ja. Pärlhalsbandsförbuds PM som de skickar ut. Ja, men det är väl pensionerat nu? Alltså. Ja, det hoppas jag. Nej, men, och det där har ju varit för att det har funnits en sanning liksom, i politiken att du ska vara liksom så lättillgänglig som möjligt. Det var ju det som låg bakom hela det här triangulerandet som ja. Ledde fram till Nya Moderaterna. Att vi ska bara liksom ligga så nära som möjligt. Allt ska vara så mitten som möjligt. Vi kan lägga en blänkare där då, bara för att förklara. Triangulering, det är alltså ett retoriskt politiskt begrepp som etablerades under Clinton-administrationen. Som handlar om att om det finns två extrema positioner i en fråga så kan du framstå som den rimliga enande kraften genom att ta mellanläget. Men när alla försöker ta mellanläget hela tiden så blir det bara liksom snömodd av alltihop. Mm. Och där är folk slurats in i flera tider. Samma sak innan Reagan så var det i republikanska partiet idéer om att ja, men vi republikanerna måste gå mot mitten och det är bara mitten som alla väljare finns. Mm. Och vi måste ha kandidater som liksom appellerar till de här. Det är det enda chansen för oss att vinna. Mm. Och sen kommer han och bryter helt med det. Han är ju en riktig liksom, icke-politiskt korrekt högerman som vågade göra upp med både ett och annat. Mm. Älskar Reagan. Ja, absolut. Han är en av mina förebilder. Mm. Och visar att det där inte stämmer. Men det är många gånger man har gjort det där bedrägliga. Och det finns många väljare i mitten. Men när man helt får bort alla konflikter. Mm. Därför det finns stora, viktiga vägval. Människor vill ha alternativ. Och vi är ju överens här också. Så i att, jag menar, om man tittar på, låt oss ta partiledardebatterna som ett exempel. Så här, public services agendasändningar. De är så tråkiga att klockorna stannar. Jag menar, den centrala premissen där som jag uppfattade då från ett utomstående perspektiv, det är att man har valt att försöka göra precis det du säger. Att fokusgruppa fram olika paketerade soundbites som ska tryckas igenom oavsett egentligen vad som händer. Och det är inte engagerande kommunikation. Nej. Sen så blir folk förtvivlade över att folk istället vänder sig till alternativa nyhetskällor eller hittar twittrare som åtminstone har lite panache. Mm. Det är inte konstigt att de väljer den brandgula gubben som sa grab him by the pussy istället för Hillary Clinton, för att hon gjorde också exakt den saken. Exakt. Och det jag vill komma tillbaka till där lite grann, det är att min bild som kommer från så här, att jag arbetar med digital media, är att du kommunicerar ju rätt. Att sticka ut med att posera med en pistol, alltså med en revolver, att ha en sportbil, det är åtminstone att säga någonting. Att vi kan problematisera det här, men jag tycker att man ska ha en sportbil. Mm. Då kan de komma tillbaka och säga, ja, men miljön då? Ja, men då måste vi bygga en bättre sportbil. Kan vi enas, hur ska vi bygga en bättre? Om ni nu vill företräda en grön agenda, då säger att all right, i så fall ska vi skapa skattelättnader för de som bedriver experimentell utveckling av mer energisnåla motorer. Mm. Och då har du plötsligt någonting. Men faddheten, undfallenheten. Ja, det är så extremt ängsligt. Man är så rädd att liksom varje gång man får en kritisk fråga eller liksom ett it-mail eller gud förbjud en ledare som skriver alltså i en tidning någonting elakt, så har man liksom backat. Mm. Och det här har ju skapat ett politiskt klimat som är liksom extremt uddlöst. Och det är därför som det bryter ganska mycket när nya företeelser dyker upp. Där som människor då
kände bidra med någonting nytt. För det är ju inte bara, dels har ju funnits i kommunikationen, det hänger ihop lite grann. Den politiska kommunikationen har varit väldigt likriktad, men det är också budskapet. Och om man vågar bryta mot båda så tror jag att man vinner en del. För att just likriktningen inom det politiska ledde ju fram till att ingen vågade exempelvis ifrågasätta migrationsproblemen inför valet 2014. Det var ju inte ens i något valmanifest det fanns migration som liksom ett politiskt fråga. Det stod integration, därför att migration var inte en politisk fråga. Det är bara liksom som det är. Ja, du gjorde ju något. Ja, det var egentligen mitt genombrott. Om man ska du gjorde också. Ett kritiskt utspel där på en tid. Och det var då låg Sverige fortfarande i så här peak crazy. Det var helt galet. Där så här, det fanns ingen resursallokeringsdiskussion överhuvudtaget. Vilket det är en konstig situation för ett land som är så ekonomiskt analt som Sverige. Nej, men det var ju så extremt. Och för mig så var det verkligen ett definierande liksom, situation i min politiska karriär. För jag visste ju att det jag gjorde då var att bryta mot liksom, en så här, helt dogmatisk liksom, åsiktskorridor. Liksom. Mm. Och det är ju alltså, i princip, liksom, du lever i ett jättereligiöst land, det är det som är jämförelsen här. Ja. Och då säger du helt plötsligt att Gud inte finns. Liksom. Ja. Det är inte så populärt. Och det som händer då är att jag blir ju totalt förkastad av allt politiskt etablissemang och blir kallad fascist, rasist. Det sa vi, alltså det finns en gräns för hur många Sverige kan ta emot kortsiktigt. Men jag menar, de där tendenserna finns ju kvar fortfarande. Ja. Du var ju tidigt ute och ett gäng människor var det och fick oerhört hård kritik, alltså personlig kritik på ett inte nödvändigtvis helt anständigt sätt, får man väl i retrospekt konstatera. Men de där tendenserna finns ju kvar, men nu har de blivit lite mer som smurfar. Alltså, det är så här, jag menar som DN håller på nu. Jag menar, om vi nu, och det här får stå för mig, men om vi pratar om DN, liksom, deras så här förfall har ju pågått i ett decennium i alla fall. Men så här, det sista året, så här akut det här smälter har ändå chockerat mig. Mm. Men det är för att de håller fast vid en narrativ som har förlorat markkontakten för så lång tid sedan att nu är det ju samma sak som när svenska folket hånskrattar och Stefan Löfven i direktsänd tv när han försöker triangulera en fråga om våldtäktsstatistik till arbetsmarknadstrygghetsåtgärder. Alltså, så att den mojon har ju fallit, så att nu är det ju mycket billigare att ta den positionen. Ja, gud ja. Men då var det dyrt. Ja, då var det dyrt. Ja. Så att, ja, men hur kändes det? Nej, men jag har aldrig haft, jag saknar en ganska normal drivkraft som de flesta människor har. Jag är inte särskilt mån om att bli omtyckt. Eller rättare sagt, jag tar inte hänsyn till vad andra människor tycker när jag tar ställning i en fråga. Det här är någonting som jag märker återkommande. Jag har svårt att förstå att andra gör det. Jag har dock fått ut väldigt mycket av att förstå att det finns, alltså, att det finns människor som gör det, uppenbart. Liksom. Men för mig så har det aldrig varit någon drivkraft, och det gör att jag visste att jag liksom offrade ganska stor del av stort socialt kapital och även liksom stora karriärmöjligheter på kort sikt genom att göra det här. Men jag har aldrig liksom kunnat, om jag ser att någonting är rätt, om det är nödvändigt och liksom någonting behöver göras, så kan jag liksom inte låta bli bara för att någon blir sur. Och där tycker jag är återkommande, där liksom, om vi kan inte lägga fram det här förslaget för då kommer de här bli sura. Nej, men om du tycker att det här är rätt liksom reform, så varför inte? Mm. Och det där fortsätter ju. Då så var det ju migrationsfrågan som jag tycker också har liksom, borgerligheten har varit ängslig kring massa andra saker. Det faktum att man inte tar bort värnskatten trots att man vet att det är liksom en skadlig skatt för att det är lite opopulärt. Även om det inte är en jätte public pleaser, så är det fortfarande någonting som visar på att man saknar ryggrad. Ryggradsdiskussionen är intressant i sammanhanget. Att bryta ryggraden på decemberöverenskommelsen var intressant. Det blir lite ansträngt läge att göra den här sista bryggan som jag måste göra nu. Men nu så jag är på väg åt ett helt annat håll, för att nu kommer vi från så här, den situationen som du har skapat genom att du har gjort obekväma ställningstaganden.
Det har frigjort energi som också har gett dig en plattform. Mm. Som har skapat möjligheter för dig. Men det har också skapat så här, fiendeskap i vissa grupperingar. Men innan... jag håller er på halsen ett litet tag till. Vi ska faktiskt kolla... Jana, har vi några frågor som vi ställer, så är det bra läge att skjuta in dem nu. Kopplar du in dig själv? Ja, vi har lite frågor här. Till Sara då, vad tror du att det allt större politikerföraktet beror på? Och hur ska politiker hantera detta? Hur ska politiker agera för att befolkningen ska få deras förtroende igen? Mm. Och vem är det som frågar? Kommer jag inte ihåg. Ah. Mm. Jag tror att man ska visa väljarna respekten att erkänna de problem som finns. Jag tror att alldeles för många politiker är så måna om att man ska inuta hopp, så att man vågar liksom inte säga att det kommer bli tufft. Mm. Och jag tror att vi står inför ganska tuffa tider. Och just nu så har det politiska etablissemanget liksom försökt att liksom, jag vet inte, man one-liner bort det och tror att det ska räcka. Jag tror att även om enskilda personer kanske inte liksom så här, ja, jag har exakt koll på effekterna av liksom globalisering, digitalisering och sånt där, så finns det liksom i folksjälen sammantaget en insikt om att det finns problem framöver som man måste ta itu med. Och just nu så förhåller sig politiken helt passiv. Man är paralyserad av en tuff situation. Mm. Och det blir liksom, när det som allra mest behövs handlingskraft, så står man där och bara, shit, nu håller vi tyst här tills någon... tills vi liksom, jag vet inte. Man håller sig bara passiv när man måste agera. Och jag tror att botemedlet är handlingskraft. Och visa att, alltså man behöver säga att man kanske behöver göra obekväma reformer till och med. Var ärlig med det. Det tror jag minskar politikerföraktet om man vågar vara uppriktig med att det kommer vara kämpigt. Men jag är beredd att göra vad jag kan för att det ska bli bättre. Det är ett jättebra svar. Kan jag börja vända ut din mikrofon för att vänta lite inåt? Den trillar ner. Jag tycker att det är ett högrelevant svar. Att vara ärlig med skopet av utmaningar och att prata om det. Men jag vill koppla ihop det här med en fråga tillbaka till det. Vi kommer tillbaka och tar ett par frågor till. Men jag vill fråga dig den här saken. Jag uppfattar som lekman och subjekt en nästan fullständig frånvaro av ledarskapsvision i den politiska diskursen. Allting domineras av förvaltarskap som handlar om att vi ska upprätthålla och inte avveckla. Vi ska reparera eller korrigera. Det finns inget narrativ som är möjligt att driva en verksamhet på, som jag gör. Jag har ju flera bolag. Utan en vision som säger att hit ska vi. Hit ska vi. Vi måste från A till B. Och sen kan alla sätta igång och lösa problemen. Hur ska vi lyckas med det här? Och så bygger man det. Om du driver ett bolag. Och jag tror inte att politiska organisationer är så väsensskilda från privata verksamheter. Om din kommunikation är att nu ska vi upprätthålla det här. Är alla med och upprätthålla? Upprätthåll nu alltså. Så att det här, vi läcker. Du inser att du pratar med en konservativ person just nu. Men förstår du vad jag menar? Ja, till viss del. Jag skulle nog omformulera mig lite för att jag tycker att det finns ett värde. Jag är ju inte någon som tror att... Jag tror inte på utopiska liksom framtidsbilder, utan jag har en ganska realistisk syn på framtiden. Men jag förstår vad du säger. Ja. Men jag menar, ett träd antingen växer eller dör. Mm. Jag tror inte det finns stillastående. Nej, det tror inte jag heller. Alltså jag tror framförallt nu så sker det saker oavsett vad politiken gör. Mm. Eftersom det är stora liksom krafter i omvärlden. Och tar man inte rodret då... Så glider man bara med. Mm. Och just nu så behöver vi ledarskap. Så där är jag helt med dig. Vi behöver någon som styr, som säger vad vi ska göra med allt det här. Ja, och det kan vara många. För folk också, ja, men då får vi får så här envåldshärskare som är väldigt auktoritära. Folk röstar fram olika typer av mer totalitära statsskick. Mm. Jag menar, ha en bredare på liksom politisk
diskussion med flera valbara målsättningar. Så, men vi vill hitåt. Ja, men vi vill hitåt. Mm. Istället för vi vill upprätthålla det här. Och vi tänkte vi skulle lappa ihop det här. Det känns för nice. Ja, alla låter exakt likadant. Extremt oengagerande kommunikation. Fram, kör in med din bil i Rosenbad och tuta högt, säger jag. För gör det. Ja. Den har ett problem med kamsensorn. Men sen, då ska jag bara köra. Okej, okay. Alltså jag kan ju så lite om bilar så jag tänkte att kamsensorn, det är den som håller ens kam på plattan när man sätter den. Återigen. Ja, okej, okay. Jana, kan vi ta en... Du hade någon mer fråga, eller hur? Yes. Kommer Sara Skyttedal någonsin att byta parti? Det tror jag absolut inte. Och nu... Sådär, jag tycker egentligen att man kan absolut byta parti. Det är kanske normalt att man kan göra det en gång om man har varit med någonstans och känner att man inte är hemma. Men det finns ju många personer som hoppar mellan partier. Sådär. Och jag menar, det finns en anledning till att jag är kristdemokrat. Som handlar om att jag tror att det finns en värdegrund och idéer i grund och botten som är bra. Och så länge som mitt parti visar att man är beredd att arbeta för de idéerna på det sätt som jag ser det, så... Så jag ser ingen anledning att skifta. Jag flickar in min egen fråga igen. Det var en bra fråga och jag tycker du gav ett intressant svar. Vi pratar om religionen i Kristdemokraterna. Mm. Man måste be varje morgon om man ska vara medlem. Och man måste ha sådana här, som mormonerna. Du kampanjar för Romney. Så här, de har ju speciella underkläder. Exakt, det måste man ha. Ja. Man kontrollerar det innan man går med. Nej, man behöver inte vara kristen för att vara kristdemokrat. Nej. Så, det är många som inte är det. Och, så. Men det handlar om en människosyn. Som... Jag ska ju så bekänna färg då själv. Jag är ju inte liksom institutionaliserat existentiellt förankrat, men jag är ju uppfostrad. Min pappa var präst, så att jag är ju själv bibellärd. Och jag tycker att det finns en existentiell och, vad ska man säga, encyklopedisk resonansbotten i det att jag fick läsa min exeges. Vilket bara är en snobbigare glosa för att jag läst Bibeln. Men är du religiös? Jag är katolik, så jag är troende. Du är troende katolik. Mm. Och tycker du att religionen kommuniceras lagom mycket, för lite eller för mycket visar vi kristen? Jag menar, ni har krist i partinamnet. Nu känner jag. Jag tror att... I Sverige, som är ett av de mest sekulära länderna i världen, så har Kristdemokraternas partinamn varit en tröskel för många att rösta på oss. Så, därför att man känner sig, man identifieras inte på det sättet med krist på det sättet. Trots att kristendomen har en liksom intim liksom sammankoppling kring vårt lands uppbyggnad, alltså mer än kanske många andra. Tyvärr då reformationen, jag är katolik, men är ju en jättebärande del i liksom svenska statsbildningen, och vi har präglats liksom i vår lagstiftning uppbyggd från kristendomen, så att vi har ju ett kulturellt arv som är, nu har ju sossarna lärt oss att det liksom, historien började liksom efter att de tog makten liksom, och att innan dess var allt hemskt, men jag menar, det har funnits en bas som man har byggt på som har en koppling till den västerländska liksom, civilisationen som har en väldigt sammankopplad koppling kring kristendomens uppkomst. Ja, men säg så här, jag menar, oaktat om du är en sekulär samhällsmedborgare så finns det en relevans i att ha kunskap i Bibeln som ligger till grund för... Ja, men i princip så är ju liksom hela humanismen är ju en sekulariserad form av nytestamentlig etik på många sätt. Oavsett vad man ställer sig i sakfrågan, så den kunskapen är ju relevant om du är intresserad av västerländsk kultur. Exakt. Oavsett och det är ju de värderingar det handlar om, och de kan man ju dela oavsett om man tror eller inte. Så att det är ju det som vårt parti bygger på. Inte att man ska liksom tro på de 10 budorden. Så. Precis. Har du träffat Alf Svensson? Det är klart att jag har träffat Alf Svensson. Jag har inte träffat Alf Svensson. Nej. Men han framstår som en extremt sympatisk morfarsfigur för mig.
Och för mina föräldrar så var han väldigt, väldigt valbar i sin liksom faderliga framtoning. Ni har ju ändrat lite grann stuk så här på sedan Alf Svenssons dagar, eller hur? Skulle du hålla med om det? Absolut. Och han var ju verkligen en landsfader. Han är ju högst förtroende av alla partiledare ett tag. Ja. Just för att han hade den här en pundus. Liksom. När han talade, och när han talar fortfarande, så är det många som lyssnar. För han har verkligen den här stabiliteten som saknas annars. Men, och jag menar, varje partiledare måste ju forma sin bild av ett parti. Jag tycker att Ebba gör ett väldigt, väldigt bra jobb. Alltså nu under valrörelsen så har hon varit den enda som har försökt ge någon form av oppositionell känsla egentligen. När liksom Ulf Kristersson har pratat om att man måste vara en vuxen i rummet och COL har liksom varit väldigt noga med att positionera sig i mitten, så har hon varit den här bulldoggen som bara totalt attackerat. Ja, men och det har varit bra. Den vuxna i rummet visade sig vara lilla Fridolf, vilket så blev ett slags potensproblem ytterst. Men ska vi runda av det här på lite lättsammare fot då? Liksom. Okay. Så att du är katolik, och jag tror att många associerar ju katolicismen med en strängare form av kristen religion än vad protestantismen är. Jag tänker då på böcker som så här, Brideshead Revisited, som problematiserar just så här, Fall of Empire och Norden som koncept. Och hur ytterst protagonisten Charles Ryder blir själv bekännande katolik i slutet av berättelsen. Allt detta, arbetet med skuld och nåd. Men 2006... Då höll du på att vinna Fröken Sverige, eller hur? Jag tävlade i Fröken Sverige då. Det var 12 år sedan. Ja, och det gick bra. Det gick bra för dig. Vad var du i toppstriden? Ja, jag tror att det kom plats 10 eller något sånt där. Det är ändå okej. Det är bra. Har du varit katolik hela tiden? Nej, jag är konvertit. Du är konvertit. Så jag var inte katolik då. Men, och det var inte heller så att jag anmälde, det låter som en klyscha, men jag anmälde faktiskt inte mig själv. Det var min dåvarande pojkvän som gjorde det. Och sen var det ganska kul. Det var, eller, då gjorde man om Fröken Sverige-konceptet. Ja. Det var Panos Papadopoulos, han som äger det här Panos Emporio och badklädesmärket. Köpte upp det och ville göra om konceptet så att man skulle vara mer av en förebild liksom, och en ledare liksom, för så här, kvinnlighet. Så att man gjorde massa tester liksom, motsvarande typ högskoleprovet för att vara med här också. Okay. Så dels gjorde man liksom massa kunskapstester om samhällsorientering, men också så fick du göra svenska och engelska prov. Du fick kolla intervjuer på svenska och engelska och lite sånt där. Så att man skulle visa att man kunde mer. Okej, okay, jag känner inte till honom, men jag menar hela konceptet är ju... Men det var ju också, folk var ju snygga, så att, ja, det fanns kvar. Ja. Och det är inte heller, vet du vad, jag vill sticka en nagel i ögat på liksom hela den linjen av argumentation som gäller att vi måste upprätthålla någon slags estetiskt ekvilibrium som då skulle förklara den typen av tävlingar som illegitima. Mm. Jag ser inget problem att folk tävlar i precis vad de vill tävla i. Alltså, jag menar, här vill jag verkligen, jag själv definierar som libertarian, vidmakthåll att jag har inget problem om folk har kukmätartävlingar. Jag skulle vara en högst medioker deltagare själv, men kör, knock yourselves out. Dessutom, på andra sidan flaggen, vad finns det för anledning till att ha ett så styrmoderligt förhållande till en skönhetstävling? Jag menar, om du tittar på hur reality-tv ser ut idag, det är ju ställföreträdare, det är ju proxys för samma sak. Exakt. Men vill inte uppehålla mig för länge på det, utan egentligen så är det så att jag vill bara fascinerad av så här paletten av de olika uttryck som du har är intressant och spretigt och kommunikativt intressant.
Så att om vi ska koka ner det här samtalet lite grann till någonting. Så finns det en gemensam nämnare. Du och jag håller inte med varandra i allting. Men vi håller med varandra till, så om en del ganska viktiga saker. Absolut. Jag kan säga att i kommunvalet i Linköping så var jag liksom alternativet för libertarianska väljare. Eftersom jag var den enda som ville sänka skatten och den enda som ville dra ner på sånt som inte hade till basuppdraget. Ja, jag vet ja. Också libertarianer som har röstat eller stödröstat KD av de anledningarna. Och det där kan man ju slicea på en miljon olika sätt. Men ytterst sett så är det så här, det som intresserar mig personligen, det är ju saker som fungerar. Och där tycker jag det finns någonting, en gemensam nämnare med alla de människor som jag har haft här hos mig den här säsongen. För att vi tenderar att prata om hur vi pratar bättre och hur vi kan vara slagkraftiga i vad vi gör. Och då kommer vi tillbaka till det som är egentligen pudelns kärna. Lite det som så öppnar ögonen för mig, för dig till att börja med. Det är just benägenheten att sticka ut. Man behöver inte vara folklig för att vara folkkär. Kom du på det nu? Eller har du tänkt ut det? Är det någon eller har du betalat en byrå för att tänka ut den? Ja, precis. Jag har fått en PR-konsult som har sagt. Ja. Nej, men det är inte jag som kom på det. Men, ja. Det är en jättebra sammanfattning. Jättebra sammanfattning av den slagkraftiga kommunikationen. För att jag menar, här har vi jobbat med bilen, vapnet, den brutna ryggen på decemberöverenskommelsen. Och dessutom, att vi alla bär ett förflutet, att vi gjort olika saker. Du ska bara googla mig, alltså, allting är kaos, det är spretigt. Jag är entreprenör. Alltså, ja. Det jag gör är som entreprenör att begå misstag och lära mig av dem. Alltså, att det mesta går fel, sen så går några saker rätt. Och från mitt perspektiv så är det så här, friskt vågat på något sätt hälften vunnet. Så att som en avslutande fråga från mig till dig. Upplever du fortsatt huvudsakligen antipati eller uppfattar du att du finner gehör när du har en mer slagkraftig kommunikation som, alltså, som är mer modern, om vi ska vara krassa? Ja, men jag får ju enormt gehör. Det har ju funkat hela tiden. Mm. Det är bara att jag får gehör från samtidigt som jag gjorde det här utspelet om migration för 4 år sedan. Ja. Så blev vi totalt sågat av ett samlat etablissemang från höger och vänster. Alla, liksom. Men i min mejlkorg så var det ju 600 mejl på ett dygn i princip som bara var positiva. Jag fick 15 negativa mejl. Så det liksom gick an till någonting. Det liksom, man träffade någonting i befolkningen som ingen annan hade gjort. Som man inte uppfattade att någon hade gjort. Och det där funkade och det har fortsatt att funka. Jag får kritik för liksom hur jag klär mig, för liksom hur jag uttrycker mig på Twitter, för att jag dricker champagne. Det är så många som har ståndpunkter. Bara, men du ska nog vara lite klok och lyssna nu. Hade jag liksom lytt alla de här råden så hade jag varit precis som vilken annan tråkig politiker som helst. Det hade varit helt i den gråa massan. Jag hade inte varit Sara Skytteral. Så jag lyssnar inte på några råd längre. Så fortsätter med champagne. Och därför fortsätter vi med champagnen. Jag skålar för det. Jag tycker det är någonting som jag tycker där gör du en viktig förebildsroll. Och det är nog angeläget att försöka uppmuntra sådana som dig att fortsätta och att fler människor ska finna sin egen röst i sin kommunikation. Inte att emulera, nej. Inte att triangulera. Nej, man ska vara äkta. Det är det folk längtar efter. Det är det som är framgången bakom alla mediasuccéer, tycker jag, just nu. Shakespeare formulerade "To thine own self, be true." Och på de orden så kan vi börja så runda av det här. Har vi någon avslutande fråga? Ja, vi har många här som faktiskt undrar hur Sara ställer sig till en MKD och S-regering. S? Förlåt, MKD och SD. Ja, jag tänkte... What? Ja.
Jag har ju aktivt tackat nej till intervjuer om regeringsfrågan sedan valet. Men jag sa ju redan innan valet att jag hoppas på en alliansregering. Men det ser ju inte ut att bli så just nu. Så jag tycker att man bör pröva stödet för en borgerlig regering oavsett. Och då får det vara de partier som vill ingå i en regering oavsett. Och då är det ju M och KD. Men jag tror inte det är någon som föreslår att Sverigedemokraterna ska få ministerposter och sånt. Det finns liksom inte på kartan just nu. Precis. Och vet att ni är mitt i en väldigt känslig process nu. Mm. Så alltså, jag tänker inte hålla på och älta det där heller. Men jag förstår att folk är nyfikna. Ja, det är många, för det är klart. Jag menar, hela folket sitter och undrar. Alltså, ja, liksom, vad är det som händer? Liksom? Ja. Men det får vi se. Ja. Jag har förhoppningsvis goda förhoppningar om att det ska landa väl. Det hoppas jag också. Min förhoppning är ju intensivt att vi slipper genomlida ytterligare 4 år av en destruktiv vänsterregering. Det hoppas jag med. Oavsett. Så att, så kan vi skåla på den det saken. Det kan vi göra. Skål. Sara, det har varit så himla trevligt att ha dig här och få prata med dig. Till er där hemma, tack så mycket för att ni har varit inne och tittat på vår sändning ikväll. Fortsätt prata i chatten. Jag kommer läsa igenom allting imorgon. Den här sändningen kommer också att bli till en podcast. Så att om det är så att det har varit något strul med ljudet eller så kommer jag göra mitt bästa för att korrigera det. Den kommer att släppas någon gång tidigt nästa vecka i så fall. Tack ska ni ha. Då avslutar vi för ikväll. Skål allihop. Det här har varit Champagne med Henrik. Tack ska ni ha.